här på Nacka Golfklubb tillsammans med Fredrik Lindblom. Fredrik, du gav mig precis ett sånt guldtips när det gäller slag i uppförslägen. Kan du berätta? Absolut. Så om du har uppförslägen, även med järnslag eller lite längre pitchar, så kommer du tendera att missa dem lite till vänster. Du kommer pulla dem. Och det är på grund av att det är svårare att svinga igenom i uppförsbacke. Så omedvetet så kommer spelare tendera att hänga tillbaks lite, vilket gör att du stänger bladet och spåret går lite för mycket till vänster. Så istället för att försöka hålla i bladet för mycket och bli för brant i uppförsbacke och slå den lite tjockt, sikta lite höger. Låt slaget gå lite till vänster. Så att, och jag har ett 40 meter slag här. Jag kommer från uppförsbacke. Jag kommer sikta lite höger. Bak med bollen i stansen lite, vilket också kommer ta bort lite av vänstermissen. Och sen så tillåter jag bollen att gå lite till vänster. Snyggt där. Ja, där är vi bra. Så att om du har uppförsbacke, sikta till höger, låt bollen gå lite mer till vänster. Yep. Smack!